Hej, det är alltså jag som är Kattis. Jag bor här i stan med min familj. Det är morsan och det är farsan. Och så är det storebrorsan och lillebrorsan. Jag är med andra ord mellanbarn. Ni vet vad det betyder, va? Man hamnar alltid i kläm. Jag tvingas jämt att ärva prylar från min storebrorsa. Men sen, när det är lillebrorsans tur att ärva från mig, då säger mamma att de är utslitna. Och så får han nya grejer. Är inte det orättvist, så vet inte jag. Jag gillar musik. Bra musik alltså. Och så gillar jag att cykla och måla. Och så har jag en jättestor samling av reflexer. 114 stycken olika reflexer har jag just nu. Ja, jag har det ganska bra med andra ord. Om det inte hade varit för en sak. Min cykel. Alltså, kolla här. Det är inte någonting som man direkt vill skryta med alltså, när man kommer till plugget. Jag sa till farsan så här före jul. Jag skulle jättegärna vilja ha en mountainbike. Snälla, kan inte jag få det? Det är liksom... Ja, man smörar lite för farsan och så. Och vad gör han? Han går ner i min morsters gamla garage och hittar hennes tjejcykel från stenåldern. Och man vill liksom ha mätare och man vill ha snygga saker på sin cykel. Och ska vi se, vi letar här lite då. Ska vi se, trampa. Nej, det var inget speciellt. Pakethållare, sadel, nej, nu ska... Ja. Det enda vi hittar i stil med mätare, det är min ringklocka. Och jag vet inte om jag är speciellt nöjd med den här cykeln, men å andra sidan har jag förbättrat den ganska mycket nu. Så att om ni kommer närmare igen så ska vi ta och titta på detaljerna som jag faktiskt har gjort själv. Och det är ganska snyggt, ganska fina färgkombinationer, rött och orange gillar jag. Och pakethållaren som blev en lite annan kulör kan man säga. Ja, men alltså det här är inte det värsta. Min farsa, han är så... Jag har ju då min storebrorsa. Och det här är hans gamla freestyle. Jag säger att jag vill ha en freestyle och säger de, ja men vet du vad, då får du ta hans, alltså, för han är ny. Och så där är det jämnt. Och när man har en freestyle, då vill man liksom kunna gå omkring med den och man vill kunna lyssna på den när man cyklar. Vänta, jag vet, vänta, kom. Vi gör så här, vi gör en test med den här. Så ska vi se hur det funkar med den här när man lyssnar på den. Okej, nu har vi lagt oss ner. Så gör vi så. Så trycker vi på den här. På play. Nej, vänta. Ni kan inte höra. Vad dum jag är. Jag hör ju här nu. Ni hör ju inte hur det är. Oj. Fastnar allting. Så. Play på. Så. Mm. Ja. Ja, men det svänger. Det svänger ju rätt schysst, eller hur? Okej. Och så reser vi upp nu då, tycker jag. Så ni hajar, liksom. Och nu är vi ute och går. Ja, men har ni hört? Det går. Hör ni? Alltså, hör. Så här är det ju jämnt. Man kan alltså varken cykla eller prata eller gå eller göra någonting. För då börjar den här och svaja. Så att ja, det här är så typiskt. Fast å andra sidan så det här med att jag tycker att jag aldrig har några saker som är mina. Ibland så kommer jag då tänka på den enda grejen som faktiskt är riktigt, riktigt min. Och den är det ingen annan som känner till. Alltså, det är ju det som är hela idén med hemlisa. Att man är ensam om det. Att bara man själv och kanske ens bästa kompis vet om hemlisar. Man måste helt enkelt ha hemlisar, tycker jag. Tänk vad livet hade varit tråkigt annars. Inga hemliga klubbar. Inga hemliga gömställen. Eller hemliga skogar. Alltså för här framme i skogen. Här börjar min hemliga genväg. Det är ingen annan som känner till den. Och bara för att jag har hittat den så kan jag sova 10 minuter längre på morgnarna. Här är ni. Vänta, kom. Jag ska visa vad jag menar. Alltså, om man tänker sig att här är skogen. Och här är vi. Här är början av skogen. Och vi bor... Vänta. Jag försöker visa så att det blir lite lättare att haja. Det här. Här är vårt hus. Det ligger där. Och när mina föräldrar flyttade dit så var det tänkt att skolan skulle ligga där. De skulle bygga den precis bredvid, jättebra. Bara för mig att knalla dit, jättebra. Kunde sova så här en minut innan skolan börjar. Och vad gör man? Man lägger skolan här borta. Alltså där, på andra sidan skogen. Ja, okej. Okay. När jag ska till skolan, vilken väg borde jag egentligen åka där? Jo, kolla här. Jag ska åka så här. Runt. Hela skogen ända dit bort. Fattar ni vilken tid det skulle ta? Och fattar ni
hur kort jag skulle få sova på morgnarna. Om jag då inte hade hittat min egen hemliga genväg genom skogen. Upp och ner. Alltså, kolla själva. Fantastiskt. Kolla. Jag har aldrig varit med om maken. Det här är helt oerhört. Det måste ha störtat rakt ner i marken och kommit där uppifrån. Men alltså, vad jag vet, alltså, så finns det ju inte något liv i rymden. Och om det skulle finnas liv i rymden så skulle man ju inte bygga såna här röda stugor. Fast det är inte bevisat att de inte bygger röda stugor. Nej. I rymden. Där finns det bara planeter. Okej, alla jordbarn! Nu är det dags! Spänn fast säkerhetsbältena, klura tidningarna, för här kommer Rallyplaneten! Wow, vilket ös! Alltså, vad spännande det var! Jag är så imponerad alltså. Tänk om man fick vara med om något sånt själv. Och tänk om man kunde komma in i det där huset. Vilken smäll! Vilken andra smäll! Nu blir chefen inte glad, alltså. Jag skulle aldrig hoppat över den där sista körlektionen. Var är jag någonstans? Är jag på jorden eller är jag på en annan planet? Utanför. Men det är hela huset helt skållhett. Men det är
Nej! Jag måste ju ha den. Jag måste ha den. Jag måste ju ha den. Ja! Jag hittade den! Ja. Jag har den! Hörrni! Nej. Det var visst bara en planka som ramlade. Skärp mig nu, Kattis. Kära dagbok. Jag är slut. Jag är strandsatt på Tellus, eller som den kallas i folkmun, jorden. Detta är det sista ni får höra från mig. Allt får inte vara sönder. Vänta, min Danger Mouse får inte vara sönder. Min Danger Mouse. Nej, den var kvar! Det är någon där ute ju. Det är någon där ute. Jag måste meddela de andra hemma på Millimetrus. Radion. Jag måste hitta min radio. Min radio! Jag måste ha min radio! Nej, det var inte... Radion! Jag måste ha min radio! Det är ju helt omöjligt här. Jag fattar inte hur jag ska kunna komma in här. Jag tror att vi gör så här att vi gör något helt annat istället. Sitta här och tramsa, utan vi tar och kollar på en kille med riktig koll jämfört med vissa andra. Sören kollar jag på. Jordguide måste jag ha. Var är min jordguide? Min jordguide? Var är det? Det måste vara någonting. Nej. Navigationsjournalen. Den var ju inte så mycket hjälp heller. Den är bara halv.
måtte inte bara min jordjournal vara lika halv. Då är du ute med mig. Vänta lite här nu. Nej! Jag har landat upp och ner! Nej! Nu kommer jag säkert dra till mig lite uppmärksamhet. Det är en sak som är säker. Vad gör jag nu då? Jag måste ha... Jag går inte ut dit utan jordgall. Jag måste veta vad jag stöter på. Det kan jag slå upp i den. Där är han ju! Där är han ju! Nej! Nej! Den är ju också brunnit upp. Okej. Lugn, Kosmos. Lugn. Du är representant från planeten Millimetrus. Visa nu ditt mod. Gå ut och möt farligheterna. Okej. En halv jordguide. Det är ingen fara. Kom igen. Vänta lite här. God dag. Jag menar hej. Mitt namn är Kosmos och jag är utsänd på ett viktigt uppdrag ifrån min hemplanet Millimetrus. Jaha. Jag heter Kattis. Jag heter Kattis. Va? Va? Heter du också Kattis? Nej, jag heter Kosmos. Hej. Ja, alltså den här snubben verkar vara lite så här, alltså ni förstår vad jag menar. Aha, de har lite lustig teknik att hälsa här. Ja, det är lika bra att ta scenen dit man kommer. Hej! Hej, hej! Hej, hej! Pratar du svenska? Pratar jag svenska? Ja. Mm. Hej! Den här killen verkar ha lite problem med språket om jag säger så. Ingen fel med det. Alltså, det svenska språket har han fel med. Han kanske kan ha något annat bra språk. Det påminner mig om en kille. Franske kocken! Ut. Gud, jag blev så hungrig. Ja, jag är också hungrig. Jag är väldigt hungrig. Jaha. Jag har inte ätit på 280 år, så att jag är väldigt hungrig. Va? Har du inte? Nej. Du måste vara superhungrig. Ja, jag känner här. Lyssna här istället. Ropa in här. Okej. Hallå! Oj! Oj! Det är du. Det är tomt. Det. Men jag vet vad vi gör! Vi grillar! Vi gör upp en eld och så har vi lite så myser vi, och så grillar vi korv! Korv? Mm. Vad är det för någonting då? Korv, grillkorv, och så har man i brasan och så täljer man en liten pinne sådär och så. Är det en sån? Nej, det där är väl ingen grillkorv. Grillkorv är avlång, brun, grej sådär. Är det en sån? Men det är där en gammal äcklig banan! Jaha. Usch, vad konstigt! Nej, men korv, grillkorv, brun sak, så här rak i den. Är det sån? Ja, precis! Ja, men vad bra! Vänta, då gör jag i ordning. Jag gör så att jag hämtar ved. Jaha. Och så får du fixa korvar. Ja, visst. Alltså, vad märkliga jordborna verkar vara. Alltså, lite konstiga sådär. Ingen ordning att reda på någonting. Men... Alltså, det här uppdraget kommer bli svårare än vad jag tror. Alltså, för att titta på den här jordguiden. Det är ju bara, den är ju halv. Titta. Men ingen från Millimetrus har någonsin misslyckats med ett uppdrag förr. Så det ska inte hända nu heller. Det ska det inte göra.
Kanske hon. Jo, hon kan hjälpa mig med det här uppdraget. Kanske. Nej, det är hemligt. Det är ett hemligt uppdrag. Det får jag inte säga till henne. Om jag bara kunde hitta min radio. Min radio, den måste ju ligga här någonstans. Min radio. Oj, vad mysigt. Vad varmt det blev. Vad gott det ska bli med korv. Det var länge sedan jag åt det, du. Det var du, jag åt. Har inte ätit det sedan jag var med i scouterna. Det var så mysigt. Vi satt alltid och så grillade vi korv och så var det någon som... Ja, så var det någon som tog upp gitarren så här. Och sen så kanske man hängde på och så blev det kör och sådär. Jättekul var det faktiskt. Nej men... Förlåt mig, men alltså din korv ser inte så vidare fräsch ut tycker jag. Vad är det för fel på den då? Ja men titta på vilken skillnad det är på dem. Men det är ju samma form på dem i alla fall. Men är det samma färg då? Nej, den är mörkare. Det är sant. Ja. Du, men du kan få smaka på min sen istället. Får jag fråga en sak? Ja. Har du sett min radio? Radio? Nej. Han kom från rymden, från en annan planet. Varför just hit? Är det ingen som vet? Här på Tellus, han träffar en tjej. Först blev hon rädd, sen sa hon hej hej. Han påstår själv att han kraschat sitt skepp, men det verkar som om killen ifrån rymden är knäpp. De heter Cosmos.